Hampus Gustafsson, matchvinder her i aften i en kamp, der var meget vigtig for jer, i hvert fald at komme ud med de to point. Din tanke om kampen? Ja, jeg tycker vi spelar lite sådär. Vi slarvar lite för mycket, tappar för mycket puck. Men Groby spelar riktigt bra i målet. Och sen leder ändå med 3-1, men sen slarvigt där och tappade i tredje. Tycker ändå då att vi har matchen och slarvar lite. Och, ja, men det var skönt att kunna vinna i overtime i alla fall. Det var viktiga poäng. Det virker som om, som du siger, at enten I ligesom stopper op, men det virker samtidig som om, at Donbass ligesom måske laver en lidt ændring for lidt højere pres på fremadrettet, og I bare ikke kan følge med dem. Er det også sådan, I ser det selv? Ja, de kom ganska hårt hela matchen, tycker jag. Och de vill spela ganska offensiv hockey. Så de vänder så fort på oss, och det är då vi blir straffade när vi väl tappar puck och alla är på väg framåt. Så vi såg de fick många 2-1, 3-2 breakaways också. Så ja, vi är inte riktigt nöjda med de grejerna, men det var tur. Groby spelade så bra där bak så han gav oss en chans att vinna. Hvor meget betyder det för er att I har sådan en reservkeeper, I ved I bara kan smide in och I får en god kamp af? Ja, det är kanon. Som idag när Ville är sjuk så vet vi att det spelar inte så stor roll. För vi vet att Groby är riktigt duktig också. Vi ser det varje dag på träningen. Så vi har två bra målvakter och det är väldigt viktigt. Det såg vi idag. Nu har I to kampe tilbage her i puljen, ude og hjemme mod Rouen. Hvor meget kender I til holdet, og hvordan skal I forberede jer til de sidste to? Nej, men nu har vi satt oss i bra utgångsläge här. Så nu vet vi att om vi åker ner där om vi åker till Frankrike och vinner hemma, då ser det bra ut för oss. Så vi har satt oss i ett bra läge här, så nu får vi se till att göra det bra sen i oktober. Vi har ju lite matcher här emellan här i Metallligan först som vi får fokusera på, men det ska bli kul att åka ner där och ha allt att spela för här sen i oktober. Tack för tiden och tillykke med sejren. Tack så mycket.